tar sig förbi Leinar. Kujovic, här kommer Jesper Westerberg. Mot Rickard Jansson. Åh, herregud! Ja, men det är helt suveränt. Mattias Olsson! Jag bara tittar på Westerberg. I sin allsvenska debut göra mål. 3-0 för Halmstad och de två 88-orna Emil Kujovic och Marcus Olsson har fått sitt mål. Men titta på Westerberg. Han har ju tur i och för sig. Det är aldrig meningen att han ska slå den mellan benen på honom. Utan jag vet inte om han missat inte lite, men den är fin lik för basket. Och sen missar Kujovic, men Marcus Olsson är där och kan trycka in den bakom Michal Stravota. Här har ni dragningen en gång från Jesper Westerberg.